tänker igång upp lite på en kefilkaner länkas. Annars det vi. Polene Fredos, Balini, Godargas, Salama Kark. La Foro då, tänne vi må samlas kerikas des bonden. Moski reva måste till. Ablanagos, Persko, Trinivedon. Nossi Jordanas Vasco, Velfos, Vospesterad Vindon. Vitorikas, Vortikas, Limnon, Madrigano, Viedos. Hon kan igång upp lite på en kefilkaner.